Hallå? Ja, det är det som är grejen. Hallå? Hallå? Det är Anton. Det låter inte som du. Hallå? Hallå? Det här är inte Anton. Det kan jag säga nu. Det kan jag lugnt säga, ja. Normala röst. Mina lungor. Mina lungor håller på att gå sönder. Ja. Vill du veta en sak? Jag spelade in. Jag måste titta.